Hej, jag heter Lena Jonsson och jag jobbar på Sveriges lantbruksuniversitet i Alnarp. Jag jobbar på en enhet som heter Samverkan och utveckling. Och här jobbar jag med forskningskommunikation, men jag jobbar också med fortbildning för yrkesverksamma. Och här och nu ska jag prata om naturturism. Och det gör jag inom ramen för ett projekt som heter Grön entreprenör, landsbygdens kulturmiljöer, forskningen visar vägen. Naturturism. Här får det illustreras med några vackra bilder. Det är allt från fiske, det är en spegelblank sjö, forsränning, fågelskådning, ridning på islandshäst, hundspann och en stund med lite god värme från elden. Och det här är bara några exempel på allt vad naturturism kan handla om. De vackra bilderna kommer från en intressant skrift som heter Med naturen som arbetsgivare. En handbok för entreprenörer inom naturturism. Denna finns att ladda ner på Landsbygdsnätverkets hemsida. Och här finns ganska mycket matnyttigt för er som är intresserade och vill veta mer om naturturism. Det man kan säga om naturturism är att det är en växande bransch. Och att det finns en ökad efterfrågan på hållbara upplevelser. Och naturen är också en av de främsta reseanledningarna i Sverige. Och det gäller inte minst de utländska besökarna. Hur kommer då kulturmiljöerna in i det här sammanhanget? Ja, kulturmiljöerna är ju ofta vackra inslag i landskapet. Och här är det Helena Olofsson som har tagit några vackra bilder från sin gård. Och kulturmiljöerna, de ger ju ofta ett band bakåt i tiden till tidigare generationer. Och det väcker nyfikenhet. Hur levde människorna här? Och vad fick de att lämna de här spåren efter sig? Och hur användes det? Och ofta kan man skapa någon story kring sin kulturmiljö hemma vid. Men och det finns ofta också fakta kring de här kulturmiljöerna. Alltså byggnadsteknik och vilket århundrade det kommer ifrån och hur användningen var. Kulturmiljöerna kan vara ett viktigt inslag i naturturismarrangemang. Här har vi lite statistik och då är det inte bara naturturism, det är en del av det, utan det är turismen totalt i Sverige. Här ser vi omsättningen för turism i Sverige. Och ni ser att det har ökat. Den röda kurvan är då den sammanlagda omsättningen och den landar på drygt 317 miljarder år 2017. Det här är statistik från Tillväxtverket. Den blågröna kurvan, det är de utländska turisternas konsumtion. Och ni ser att det har ökat stadigt och ökat mer på slutet de senaste åren. Och den gulbruna kurvan är svenskarnas turismkonsumtion i Sverige. Om man ser till ekonomin i Sverige så ligger turismen ungefär på 3% av den totala BNP i Sverige. Och har legat där ungefär så de senaste åren. Så det är en betydande bransch. Om vi då tittar på naturturismen specifikt så finns det ingen officiell statistik på samma vis för just naturturism. Men Turismforskningsinstitutet eTour i Östersund har gjort en uppskattning och man menar på att det finns ungefär 3000 aktivitets- och guideföretag i Sverige. Men det är ju inte bara aktiviteter och guidning man behöver utan man behöver även äta och bo och resa. Och om man då räknar in det så blir det ungefär 10 000 företag i Sverige som har någon form av anknytning till naturturism. De 3000 aktivitets- och guideföretagen är oftast enmansföretag och de kallar sig oftast livsstilsföretagare. Och glädjande nog så är det ofta en källa till nyanställning på landsbygden. Här finns det möjlighet att få jobb och det kan också handla om glesbygden då.
över så står det också en definition, och det är ju en definition av naturturism, och det finns inte heller någon officiell definition, men det här är E-tours definition, att det handlar om människors aktiviteter när de vistas i naturområden utanför sin vanliga omgivning. Och man kan väl säga att den definitionen är erkänd i branschen. Visit Sweden är ett kommunikationsföretag för den svenska turismnäringen. Och man menar på att det finns trender i samhället som driver på efterfrågan av naturupplevelser. En trend är att semestern är en tid för personlig utveckling. Och det är kanske så att vi inte bara vill slappa på vår semester, utan vi vill lära nytt och vi vill uppleva nytt. Vi vill komma till nya miljöer och träffa nya människor. Semester kan vara en tid för personlig utveckling. Men jag tror också att vi vill ha det lite bekvämt. Så god mat och bra boende, det brukar efterfrågas. Och det kallas soft adventure. Ökad efterfrågan på bekväma och tillrättalagda naturupplevelser. I takt med att julen snurrar så fort i vårt samhälle, så tror jag det är många människor som känner att man vill back to basic. Man vill tillbaka till naturen. Man vill känna det där lugnet som man kan få när man är ute. Och ute i skogen till exempel. Eller ute vid havet. Och den här längtan till naturen och att känna välbefinnandet. Det finns en trend i det. Människor uppskattar äkta upplevelser. Sen är det också en trend att vi blir mer och mer medvetna om vad som påverkar vår hälsa. Och att vi vill leva ett hälsosamt liv. Och där kan också naturen komma in som en viktig del. Att få känna ökat välbefinnande av att uppleva naturen på nära håll. Så det är något om trenderna som man kan se. Och det var Visit Sweden som tagit fram de här. Sen vill jag nämna den här nationella naturturismstrategin som togs fram förra året. Det var Naturturismföretagen, Svensk Turism AB och Visita som tog fram den här strategin. Och det är en intressant läsning. Här finns en väldigt tydlig målbild för naturturismen i Sverige. Och då är målsättningen att naturturismen fortsätter växa. Man ser en ökad efterfrågan. Man ser att företagen kan bli fler och bli större. Det finns också en målsättning om att naturturismen ska bli mer professionell. Och med detta också att vi ska få bättre lönsamhet i branschen. I takt med klimatförändringarna som vi har runt omkring oss så ställs det krav i allt högre utsträckning på att resa och turista hållbart. Och det finns en målsättning från branschens sida att naturturismföretagen ska utvecklas åt det hållbara, mer hållbara hållet. Man ser att det kommer att finnas en efterfrågan på det. Bilden ni ser här. Det är ett boende på Tree Hotels i Harads och det ligger utanför Luleå. Och där finns det otroliga boende uppe i trädtopparna eller uppe i träden. Just det här heter The Cabin. Sen finns det finns totalt 7 tror jag, 7 boende. Och gå in och kolla på Fågelnästet, det är min favorit måste jag säga. Jag har inte bott där utan jag har bara varit där på besök och sett de här fantastiska skapelserna. Väldigt populärt företag utanför Luleå som sagt. Med många utländska besökare. Jag skulle vilja visa på några exempel på framgångsrika naturturismföretag. Och börja med Urnatur i Östergötland. Det är Håkan Strots och Ulrika Krynitz som driver det här företaget. Och det har funnits i drygt 10 år tror jag. Och hit kommer man för att få uppleva vildmarkskänsla på riktigt.
Bland träden där så kan ni ana ett litet hus. Och det är ett boende för gäster. Det finns alltså små stugor och trädkojor insprängda i naturen. Och allting är byggt på plats. Det är mycket vildmarkskänsla. Och gästerna får ofta laga sin mat själva. Och man kan laga över öppen eld om man så önskar. Och för Håkan och Ulrika är det viktigt att råvarorna kommer från den egna gården eller från närområdet. Ett annat exempel. Marcus Eld som driver Wild Sweden. Han erbjuder björnskådning och vargspaning och bäver och elsafari i Bergslagen. Och han har ju hållit på sedan 2003 och erbjuder detta. Och hans affärsidé är att han erbjuder stora naturupplevelser för de små grupperna. Han har haft väldigt många utländska besökare. Så att jag tror han är uppe i besökare från 72 olika länder i det här laget. Jag har själv varit med på en vargspaning och det var jättespännande. En underbar naturupplevelse. Vi såg ingen varg, men vi hörde dem klockan 3 på natten. Och sen bodde vi bodde över i ett stort tält ute i skogen också och det ingick i upplevelsen. Ja, Marcus är då ett exempel på en framgångsrik företagare i branschen. En annan företagare är Monica Franchör som driver företaget Upplev och njut. Och hon erbjuder matvandringar på Österlen. Skogsmatning kallar hon det. Monica har hållit på sedan 2005. Och under den tiden så har hon lyckats och locka 17 000 besökare till sina vandringar under de här åren. Det är fantastiskt. Det är underbar natur, det är god mat, det är många matstopp, det är intressanta berättelser både om hur maten är producerad och om naturen som man vandrar igenom. Monica samarbetar med många, både markägare och livsmedelsproducenter. Och hon säger själv att det är en av anledningarna till att hon har blivit så framgångsrik, det är det goda samarbetet. I den här föreläsningsserien, Grön entreprenör, landsbygdens kulturmiljöer, forskningen visar vägen, så finns det också några företagare som berättar om sin verksamhet. Jag vill nämna då Marianne Agetopp som driver Stensjöäng. Och hon har både trädgårdsturism och kulturturism med skogen som bas. Hon har sitt företag i skärningspunkten mellan Skåne, Blekinge och Småland. Vi har också med Höga Lunds kulturvandringar och Helena Olofsson. Hon har sitt företag söder om Hörby och hon berättar om sina vandringar i några av filmerna som finns att se på fortbildning i Alna på YouTube. Jag vill tacka för mig och jag hoppas att ni går in på våra filmer och ser hur man kan utveckla naturturismarrangemang med kulturmiljöer som bas. Det finns allt från forskning och forskningsresultat till goda exempel som ni kan ta del av på YouTube. Välkomna!